Jag ser det snöar, jag ser det snöar, det är så roligt, hurra! Fiskarna 98, svenska Let's Plays sedan 2016. Nämen, goddagens, välkomna! Vi tackar busschauffören och vi ser att hela den här området har ändrats till att bli snö istället. Och vi ser det rätt annan grafik överlag på hela kartan. Vi har Happy Hamlet. Och Flash har försvunnit och blivit ersatt av Frosty Flights och Polar Peak. Det verkar som att det har kommit en bra massa nya ställen. Jag tänker vi hoppar Frosty Flights. Vi har Vikingabyn fortfarande där och så har vi Polar Peak. Det är himla polarberg. Oj, detta ser otroligt intressant ut alltså. Ska vi se, nu finns det risk att det inte kommer gå så himla bra för mig med tanke på att det är nog många som kommer hoppa på de nya platserna. Ska vi se här. Vi ska se. Ja, vi ser där. Jag ser att det är mycket folk framför mig redan. Vi hoppar här. Vad är det här? Är det skidliftar eller vad? Kände att jag kommer inte riktigt hinna hela vägen fram. Ska vi se. Så, tack. Nu ska vi se här. Nu ska vi se här om vi kan hitta något spännande. Kan vi hålla på och drifta runt i snön? Yay, det här blir snowroller. Vi är hökaräggad. Bästa svägen, hökaräggad. Nu så, upp med dig. Upp och så. Ska vi se hur den ser ut. Här kan vi se också om vi ser här item med skinnet som jag ser som jag equippade i den presentationsvideon av säsongen som jag la upp i helgen som dök upp. Kan vi se, här ser man hur det ser ut. Så där riktigt häftigt. Nice. Här har vi ett stort isberg. Ah, det är det som är Polar Peak. Ska vi se. Blir det några hjulspår i snön då? Nej. Tänk om alla hade varit hjulspår så att man kunde köra runt och hålla på och leta reda på vad folk har lett sig hus genom att man ser hjulspåren. Ska vi se. Vi försöker analysera kartan. Vad har vi med för något nytt? Inte jättemycket. Däremot så är ju hela kartan klarare. Jag vet inte om det kanske... Eller är det bara jag som inbillar mig? Men det ser mycket, mycket mer klart ut. Och nu heter det Loot Lake igen. Förut hette det ju Leaky Lake. Nu har de återgått till det där namnet som det var innan kuben slog ner. Kuben slog ner allt upp det sen. Ja. Det är lite tillbaka lite känns det som. Upp med dig! Woho! Upp i snön och så snöar det. Åh, vad det är fint. Det är så här med vinter. Har det kommit någon snö och ser ni alla som tittar där just nu? Ni som sitter och kollar. Har ni sett någon snö än så länge? Det har kommit lite snö här i Stockholmsområdet än så det är Stockholmstrakt. Det har varit att det... Va? Vad är det? Vad hände där? Såg ut som den typ satt och kikade på vapnet. Ja, i alla fall, det har hänt lite, det har kommit lite grann, men det är liksom när det väl har dykt upp något så har det försvunnit. Det där ser väldigt, väldigt skumt ut. What? Aj! Jag hör flygplan. Titta, där är ett flygplan. Är det luftens hjältar? Se upp för Baloo de här, nu är luftens hjältar på ingång säkert. Vad kan det vara? Åh nej, woohoo! Men, oj, nice. Sådär ja. Åh, hej! Jag måste kika, vad är det där? Det ser ut som att det ser nästan ut som att det blinkar. Det var en banner, okej. Okay. Det var inte så häftigt som jag trodde. Och där ser vi fotbollsstadion och så, alltså det är... Wow. Det är riktigt häftigt där alltså. Åh, man blir så... Jag blir så sugen på snö. Jag blir så lycklig av att se det här bara för att jag själv längtar efter snö. Oj, hej. Oj, där ligger vapen. Och en shotgun. Kan vi ta och kika, hur ser den ut? Så ser den ut. Riktigt, riktigt snyggt. Det här var... Det är faktiskt lite roligt att de har lagt till ett sånt här komplement. Man förstår att det känns som att Fori, de gör ju ändå mycket nu för att försöka få spelet att hålla sig vid liv fortfarande.
där är någon som byggt en rejäl bro. Nej, det är inte en bro alls. Det måste vara en livbana. Eller, vad heter det? Lift. Oh, tänk om det kunde komma liftar som man kunde hoppa på och så här åka. Något som hade varit coolt om jag som är sån, om sig, skidnörd om man säger också en del idrott och så. Det hade ju varit om det hade kommit skidor. Åh, hej. För jag tänker så här, tänk om man hade då skidor så hade ju då inte steget långt bort att det hade blivit skidskytte. Kom igen. Woho! Alltså jag vet, det känns som att jag tappar helt fokus på spelet för jag har fått tankar om liksom att bara åka runt och glida runt i snön. Här känner jag, det här, nu kommer jag att tänka på en scen ur Snowroller när Lasse Åberg eller Stig Helmer, han åker in och bara kör in och har inte koll på farten och så kommer han och kör rätt i det typ. Oj, kolla där. Aj. Hör du? Kom du. Var står du? Hör du? Aj, den fick mig. Ja. Aj. Vi ska göra så att vi ska ta en match till och kika vidare på detta underbara vinterlandskap. Så jag kommer strax igen. Så där, då är det dags igen och vi ska hoppa någonstans i snön. Det är nog väldigt många som hoppar över flight. Lite sugen annars på att hoppa Dusty, men jag vet inte. Vad är det där för linbana där borta? Det känner jag att det vill undersöka. Tänker, där ser jag någonting som är alldeles rött. Vad är det för något? Vad är det för rött? Känns här liksom, man blir helt bara fascinerad av hur kartan uppdateras bara nu som med de här updatesen. Är det linbanor? Är det lyftar? Är det något där man kan glida mellan de här eller? Det verkar i alla fall ha kommit någonting. Flygplan! Jag måste testa. Jo, fiskar flyger. Nu ska vi bli flygfisk. Ja. Fly. Okej. Okay. Ah! Ah, hur styr man? Och hur skjuter man? Ah. Hur? Alltså vad är detta? Det känns ju inte alls som Fortnite. Har den där rosa nallebjörnen också som kart, eller inte kart, men hej du! Aha, nu blev turreten överhettad. Ah, nej, de skjuter på mig. Vi flyger bort. Raw left C. Ah, det är... Kolla vad mycket flygplan det är. Ja, vi hänger runt här i... vi säger välkomna tillbaka till GTA. Nej, det är inte. Det är faktiskt Fortnite. Oj, oj, oj. Men grejen att det här får mig bara tänka ännu mer att det här känns ju mer som hela GTA. Ah, nej! Hörru du! Vem är det som... Sluta skjuta på mig. Killa. Liksom så här. Som om det inte var nog med liksom att man räcker att tänka. Nu måste man tänka liksom på att se upp liksom så man inte blir skjuten från luften. Jag förstår grejen. Men samtidigt bara, vad är hela... Varför? Ja, ah, det är det de här bröderna är. Det är flygstationer, okej. Ah, man... Switch seat. Jag ser, jag kan byta det. Är det... Så man kan vara flera, eller? Woho! Nu flyger vi! Åh, nej! Uff. Det här är ju tur att det inte är GTA. För hade det varit GTA, hade jag kört in i det här, då hade jag exploderat på en gång. Men jag kan tänka mig så här, kör man skåd och så att hålla på så här. Då kan man hålla på lite så här busa med varandra. Man bara håller på. Oj, där är en som är pangad. Aj, boom!
Vi kunde köra in i varandra utan att det hände något. Logiskt. Aj, sluta. Nej, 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 nej. Nej, oh, nej, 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 nej. Aj, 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 aj. Ass. Oj, oj, oj. Logiken i detta flygande alltså. Nej, sluta. Åh, nej, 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 nej. Du är inte mycket kvar på det här flygplanet. Men sluta. Kom igen. Kan jag hoppa ut på något sätt? Ah, man hoppar ut automatiskt, okej. Okay. Hörru, sluta. Stop, shoot me. Aj. Jaha, den snubben hoppar ju direkt. Den personen verkade veta hur man flög. Det visste inte jag. Ja, ni. Jag får ta och tacka för den här väldigt lustiga inledningen så här. Och ja, nu har vi testat lite grann i nya Fortnite-säsongen. Vi har provat att flyga flygplan och vi har provat att åka runt i snön. Ja. Jag hoppas att ni tyckte att det här var en spännande kik på nya mappen och allt det i. Jag menar, jag har gjort en video tidigare där jag testade igenom liksom vad, eller kik igenom Battle Passet och så. Och jag hoppas att ni kan kika på om ni inte redan har gjort det. Men med det sagt så får jag säga tack för att ni tittat. Och gillar ni avsnittet får ni jättegärna lämna en liten trevlig kommentar. Och ska ni passa på att prenumerera också om ni inte redan gör det. Så syns vi helt enkelt i nästa avsnitt. Det får vi göra. Adjö, fiskespö. Hej, hej!